Hur laddad är du för säsongen? Ja, men det känns superkul att det ska dra igång nu och det är ju tävlingarna man brinner för. Ja. Vad har du för förväntningar inför? Det är en väldigt speciell säsong ska jag säga, att det är OS. Ja, nej, men det är ju stort. Jag menar en OS-säsong och det ska ju bli jätteroligt med OS. Sen är det ju såklart att våra världscuptävlingar är väldigt viktiga in mot med tanke på ja, med startposition och allt så. Så att, det ska bli en kul säsong. Ja. Men hur lägger man upp det när det är en så pass stor grej som väntar så sent? Hur tänker man nu så här innan? Ja, men det är väl klart man hoppas att man är i sin absoluta toppform i februari. Men samtidigt som jag sa så är det viktigt att åka bra på alla världscuptävlingar för att ta startpositionen. Så att det blir ju lite speciellt för oss alpint. Men sen är det väl klart att ligga där och finslipa lite in mot OS och hoppas på extra formen. Ja. Klassiska kampen mellan dig och Shiffrin måste vi såklart gå in på. Hur ser du på den det här året? Ja, men jag tycker ändå att vi var några tjejer och speciellt min åkning som jag visade i Flasha och att vi börjar närma oss henne och att när vi väl får till det så är vi med och fightas mot henne. Men det är det att vi måste ha 4-5 tävlingar för att liksom verkligen rå på henne. Men jag hoppas på att jag har tagit ett steg till och vi får väl se här i vinter. Har du några uttalade mål inför OS? Medaljer och så? Ja, men det är väl klart att jag vill åka hem med en medalj runt halsen och det är mitt stora mål. Hur har sommaren varit och försäsongen? Hur känner du dig i år jämfört med tidigare säsong? Ja, men jag känner mig bra. Jag tycker att jag har haft en väldigt bra sommar. Jag känner mig stark och har en bra sommar i ryggen och även bevisat som på fystestet. Så att det är ju skönt. Och sen tycker jag att vår försäsong har gått väldigt fort. Och det tycker jag är ett bevis på att man har haft roligt och att det har varit bra. Så att, nej, men jag tycker att det är en bra känsla jag går in med den här säsongen. Vi är lite inne på det. Sölden, du kvalificerade i år, det gjorde du inte förra året. Mm. Så hur kändes det där? Ja, men Sölden är ju tufft. Men det är som du säger, jag kvalade inte förra året så jag tycker ändå att det är ett steg i rätt riktning. Jag tycker jag hade bitvis åkning som verkligen är riktigt bra och det måste jag bygga vidare på. Sen är ju min storslalom inte lika bra som min slalom och lite mer beredalbana. Men jag tycker att det är kul och jag hoppas på att jag har kan liksom ha två ben att stå på i vinter. Att det inte bara är slalomen utan att jag levererar i storslalom också. Om du jämför det här året med tidigare säsonger och OS då framförallt, vad har du lärt dig och hur har du utvecklats och hur ser fördelarna ut i och med att vara så pass rutinerad? Ja, men det är ju som du säger, man känner ju ändå att jag har ju 3 mästerskapsmedaljer i ryggen, jag har tagit medalj på senaste 3 VM:erna och att veta att man kan stå där uppe och ha pressen och att man klarar av det, det är ju sådana grejer som man får bära med sig och att jag har varit i toppen i många år och har en hög lägstanivå, det kan man ju som luta sig tillbaka på. Sen är det en ny säsong och nya möjligheter och man måste verkligen ta vara på chanserna. Och det är ju en OS-medalj som saknas egentligen för dig. Hur känns det? Pirrar det till lite när du tänker på att fan, det här kan vara säsongen liksom? Ja, men absolut. Det är klart att när man säger OS-medalj och det är klart att det är många som vill åka dit och ta en OS-medalj. Så är det ju. Så det är stor konkurrens. Men samtidigt så det är sådana möjligheter att åka dit och få chansen. Så att jag ska verkligen försöka ta vara på den. Hur har ni det i laget då, landslaget? Det känns som att ni har en skön känsla. Ja, men jag tycker att det är bra. Och jag tycker det är väldigt kul att de här som har varit lite skadade, att de är på väg tillbaka. Vi börjar bli många igen och det tycker jag är väldigt kul. Och jag tror det kommer vara en liksom, framgångsvåg också. Att vi blir flera och att det blir lite konkurrens, det tycker jag är bra. Med konkurrens så blir det så att man peppar varandra och hur funkar det där? Ja, men jag tycker så. Jag tycker att när man känner att det är många i laget som åker bra då vill man åka minst lika bra och jag tror att vi lyfter varandra. Men att ha en bra tävling och en mindre bra så vet man att om vi är ungefär lika snabba på träning så kan man som byggare så än att när man börjar bli bara några få då kan det bli tufft när det börjar gå dåligt. Till sist, Lindsey Vonn, hon utmanar Ingemar Stenmark och hans rekord nu, har ju sagt att hon skulle vilja köra mot herrar. Vad har du för spontan tanke kring det? Ja, men jag tycker att det är ganska kul. Jag menar, det vore kul att se var hon står sig och att hon skulle få chansen. Sen är det väl många tycker väl olika så. Och det är klart, jag menar, jag kan väl hålla med om att ha hennes favoritback eller Lake Louise. Det skulle vara kanske roligare att se om hon hoppade in i Kitzbühel och se skillnaden, typ så. Men jag tror ändå att vi tjejer inte skulle vara så dåliga gentemot killarna. Så jag skulle tycka det var kul att se.